Hej Loba, innan videon tänkte jag göra en postvideo. Jag har inte gjort en sån här video på länge. Men nu har jag sparat på mig lite post som jag då tänkte visa. Så vi kör igång på en gång. Så det första brevet ser ut så här. Det är från en tjej som heter Alice som är 11 år. Och av henne fick jag nappar. Yay, jag älskar såna här. Kolanappar från Haribo. Eller Haribo, jag vet inte. Och sen fick jag även 5 såna här små tuggummin. Jag tror det är tuggummi. Bubblicious, soft bubblegum. Ja. Så lite tuggummi, tack så mycket. Älskar tuggummi. Nästa brev ser ut så här. Och här i låg det också lite godis. Först sour worms. Och sen fick jag happy bears. Och funny cola. Så tack så mycket. Älskar godis. Och sen fick jag även typ så här mobilskal fast med typ klister på. Så att man klistrar liksom på det. Så det här är då baksidan och den här framsidan. Och det här var superfint. Det har massa svarta så här stenar på. Så det här kommer jag absolut sätta på min telefon någon gång. En liten lapp. Det här är från... Och sen en liten lapp. Och det här är från en tjej som är 10 år som heter Ida. Hon skriver att hon älskar mina videos. Tack så jättemycket. Nästa paket ser ut så här. Först upp ett brev. Och det här brevet är från Hanna som är 12 år. Hon kommer från Stockholm. Hon har skickat de här sakerna för hon tycker att jag gör bra videos. Tack så jättemycket. Och sen här är en bild på Hanna. Och så skriver hon att det var ett år sedan. Men du var i alla fall supersöt. Tack. Och Hanna har skickat massa grejer här. 3 såna här små body washes från Sephora. Och det här är i peony, det här är i lagoon och det här är i blueberry. Och sen fick jag ett läppglans från H&M i en superfin färg. Och sen fick jag även en mascara från Oriflame Sweden. Och det sista Hanna skickade var en hel påse med massa körsbär. Tack så jättemycket, det här är min favoritgodis om ni inte visste det. Älskar dem så mycket. Så tack. Nästa paket ser ut så. Och här ser jag också en påse med körsbär. En liten lapp. Det står inte vem det är ifrån. Men jag har fått lite frågor. Och då först The Foo eller One Direction. Och då väljer jag One Direction. Apor eller grisar. Grisar. Minigrisar älskar jag. Lyx eller vanligt. Lyx. Mascara eller läppstift. Mascara. Tack så mycket till dig som skickade det paketet. Nästa paket ser ut så här. Supergulligt. Hon har ritat Lexingtons logga här uppe. Jättefint. Så då fick jag först Japp. Eller jupp. Och det här är en av mina favorit snacks eller vad man ska kalla det. Det är små lila grejer som man typ lägger på tungan. Och de är så himla goda. De är sockerfria. Det här är smaken wild sour. Och de är bara hur goda som helst. Trust me, ni måste köpa de här. Så de fick jag. Tack så mycket. Och sen fick jag även ett paket med tuggummi. Vilket aldrig är fel. Älskar tuggummi. Och det här är Extras Professional Strong Mint. Superfräscht att du skickade det här. Tack så jättemycket. Och sen låg det 2 papper här i. Här ser den första teckningen ut. Det står Linn Ahlborg och så YouTubes logga. Och massa söta rosetter och hjärtan och stjärnor och blommor. Och superfin verkligen. Och sen ett brev. Och det här är från 2 tjejer på 11 år. Vi bor i en by som heter Pajala. Mamma? Ja. Vad heter det? Pajala. Ja. Vi kollar på dina videos varje dag. Du är världens bästa YouTuber. Tack så mycket. Och sen lite this or that frågor. Lexington eller Hollister? Lexington. Isadora eller Maybelline New York? Maybelline. Parfym eller Body Mist? Parfym. Pure Seduction eller Pure Daydream? Pure Daydream tror jag. Babylips eller EOS? Babylips. Tack så jättemycket tjejer. Nästa paket. Eller brev. Till världens bästa Linn står det här nere. Och här låg det massa papper.
Den första ser ut så här. De ritar massa produkter som jag gillar. Det är bland annat Pure Selection Body Mist, Hoola Bronzer, Naked paletten, Baby Lips, Bioderma, Hollister parfymen, Real Techniques borstar, Erase Paste, MAC Concealer, Revlon puder och massa produkter som jag älskar. Det var supergulligt, tack så jättemycket. Och en till teckning som det står Lin på. Massa fina färger. Tack. Och sen ett brev. Och det här är ifrån två systrar på 9 år och 11 år. De vill inte att jag ska säga deras namn, så det gör jag inte. De bor i alla fall i Jämtland och kollar på min blogg och YouTube-kanal varje dag. Tack. Och sen lite frågor. EOS eller Baby Lips? Här, vad roligt, jag har redan fått den här frågan. Baby Lips. The Balm eller Benefit? Benefit. Hollister eller Lexington? Också samma fråga. Lexington. NYX eller MAC? MAC. Sigma eller Real Techniques? Du, det vet inte jag. Båda är superbra, så jag kan inte välja. Och sen har de skrivit 2 videotips, ny sminkkollektion och en kvällsrutin. Och det ska jag absolut fixa. Så tack så jättemycket, tjejer. Nästa brev ser ut så. Teckning, där de har ritat av mig. Supergulligt. Och sen ett brev. Och här står det: Hej Lin, jag heter Julia och jag är 12 år gammal. Jag bor i Söderhamn som ligger ungefär 40 minuter ifrån Gävle. Jag såg det på en Brynäs-match i Läkerol Arena, men jag hann inte komma fram. Johanna var också med. Och så skriver: Har du någon gång varit i staden som jag bor i? Ja, det har jag. Min mormor och morfar bodde i Söderhamn förut. Nu har de flyttat hit till Gävle, men de bodde där förut, så jag har varit där jättemånga gånger. Och sen har frågat Victoria's Secrets eller Hollister's Body Mists. Och då väljer jag Victoria's Secrets. Och sen Love Spell eller Hello Darling. Och då väljer jag Love Spell. Tack så jättemycket, Julia. Så här ser nästa paket ut. Och det första som ligger här är ett hårspray från Naturell. Strong and Hold Hairspray, super strong. Tack. Och sen en godispåse. Den är verkligen fylld med massa sura godisar som jag älskar. Speciellt mina rosa bananer, så himla goda. Tack så jättemycket. Och sen ser jag en produkt från Neutrogena. Jag vill testa den här. Det är Visible Clears Blackhead Eliminating Toner. Och jag har slut på toner, så tack så jättemycket. Helps eliminate and prevent blackheads. Thank you. Very, very much. Och sen en body mist. Det är en mini Coconut Passion Victoria's Secret body mist. Tack så jättemycket. Och sen ett brev. Åh, det här är från 2 tjejer som verkligen tittar på mig hela tiden. De heter Ellie och Klara och är 11 år. Du får nu lite saker, kanske inte så mycket, men det är i alla fall lite. Vi hittade tyvärr inga körsbär eller delfiner, men vi hittade lite annat. Hoppas du blir glad. Såklart jag blev glad, det var superfina grejer, tjejer. Här är rimma. Tack så jättemycket. Nästa är detta. Och här i låg det en super fin teckning. Tada! Kolla vilken fin. Det står Lina Ahlborg och så är det en Love Spell. En MAC läppstift, NARS Sheer Glow. Och så står det en massa märken här. Genter, Floren, Hollister, Abercrombie Fitch, Sephora, MAC, NARS, Victoria's Secret, Maybelline, New York. Thank you very, very much. Och gud, du ritar och skriver hur fint som helst. Tack så mycket. Det här var från Lovisa som är 11 år. Och hon skriver att hon gillar mig otroligt mycket och mina videos är bara bäst. Jag beundrar dig jättemycket och jag tycker att du är jättebra på att sminka. Själv älskar jag smink och skönhet och jag får väldigt mycket inspiration utav att kolla på dina sminkvideos. Jag tycker att du är en helt underbar person och du är så himla vacker. Jag kollar på dina videos varje dag och alla är lika bra. Tack så jättemycket. Vad god du är. Och sen har jag skrivit här lite frågor. Vad är ditt drömyrke? Jag har faktiskt ingen aning om vad jag vill jobba med när jag blir stor. Så jag vet inte. Vad har du för musiksmak? Jag tror jag har en ganska typ vanlig musiksmak. Jag lyssnar på det som typ ligger på topplistan på Spotify och sånt. Och sista frågan. Vilken är din favoritårstid? Och det är självklart sommar. Sen har jag till ett litet brev här.
Oh, vilket häftigt. Kolla, det är typ så här. It's moving. Typ 3D. Hej söta Stelin, jag tycker du är den bästa youtubern någonsin. Jag röstar på dig i guldtuben och tycker att alla borde göra detsamma. Oj, det här var lite länge sedan hon skickade det här. Jag har röstat på dig i guldtuben. Det var ju ett tag sedan, men tack ändå. Jag hittade tyvärr inga godisbananer till dig, så kortet fick duga. Det duger gott och väl. MVH Bella 12 år. Tackar. Och sen lite questions. Nummer 1. Godis eller chips? Chips. Vilken är din favorit Victoria's Secret av dem du har? Antingen Pure Daydream eller Enchanted Apple. Om du fick resa var som helst i hela världen, vad skulle det då vara och varför? Jag skulle vilja resa till Hawaii och det ska jag göra om några dagar. Så att det är jättekul. Och varför jag vill åka till Hawaii är för att jag aldrig varit där. Och det är jättebra shopping och det är jättevarmt och det ska vara jättefint. Så att det ska bli superkul. Och sen favorit Babe Lips, och det är nog mitt i Pink Punch eller Pink Shock. Ha det fint. Detsamma. Och sen ett till litet brev här. Hej Lin, du är världens bästa youtuber. Ingen är så bra som du. Här är lite frågor. Mascara eller concealer? Mascara. Puder eller foundation? Foundation. Rosa eller marinblå? Rosa. Kan du göra sanning och konka videos eller någon rolig challenge? Absolut. Och hon heter Vimra som har skrivit det här. Och lite mer frågor. Vart i USA åker ni? Vi ska först åka till San Francisco och sen till Hawaii och sen till LA. Vilka länder har du varit i? Jag har varit i väldigt, väldigt många länder. Känner du Lisa eller Miss Lisbell? Jag känner inte henne, men jag har lite kontakt med henne. Hur länge har du hållit på med YouTube? Jag har faktiskt ingen aning. Kan du göra en 80 000 subs special? Nu var det ett tag sedan jag fick 80 000. Så tyvärr gjorde jag inte det. Men jag börjar faktiskt närma mig 100 000, vilket är helt... Så. Och tack så jättemycket för 90 000 prenumeranter. Alltså det är helt sjukt, jag fattar inte. Ni är så bäst och I love you. Och då om ni vill ha någon så här speciell video inför 100 000 så får ni kommentera det där nere. Och sen fick jag en liten Linalborg-teckning med fina färger. Nu är det inte så mycket kvar så vi kör. Så här ser nästa ut. Väldigt fancy paket måste jag säga. Och här i låg det en handcream i Pink Punch. Thank you. En liten grön lapp här. Inget av sakerna du får är använt. Vad bra. Ett supergulligt diadem. Till Linn Ahlborg står det här. Världens bästa tjej. Sparar du alla brev som du får? Ja, det gör jag. Vad heter du i andra namn? Jag heter Joanna och Elsa. Mascara eller concealer? Jag vet inte. Nagellack eller sminkborttagning? Då måste jag ju... Va? Nagellack eller sminkborttagning? Nagellack. Fast jag måste ju ha sminkborttagning, annars får jag inte bort sminket. Men... Ja. Gillar du idrott? Ja visst. Hej Lin, jag är en tjej på 10 år som älskar dina videor. Jag har aldrig träffat dig men skulle vilja. Jag hade blivit superglad om du har lust att skriva tillbaka. Du verkar vara supersnäll, du är en stor förebild för mig. Visa gärna upp detta en video, jag tycker det är fantastiskt. Tack så jättemycket Vilma. Så här ser nästa paket ut. Och här i ligger det. Ett läppglans från Nordic Cap. En nagelfil. Ett block med massa små papper. Ett Fanta Pineapple Lip Smacker och ett Fanta Strawberry Lip Smacker. Och sen massa godis. Tack så jättemycket. Här är körsbär och sura bananer och bubblis. Och geléhallon och allt. Supergott. Tack! Hej Lin, jag är en tjej på 10 år som älskar din YouTube-kanal. Du är väldigt speciell tjej. Thank you. Frågor, cola eller Fanta? Om det är vanlig cola och vanlig Fanta så tar jag cola. Men om man får välja Fanta Exotic så tar jag det. Kan du sminka William? Nej, han vill inte det. Vet du vem Antti är? Om du menar Antti här på YouTube så ja. Hoppas du gillar brevet, väldigt speciell Lin. Tack så jättemycket. Näst sista låg i den här påsen. Och här i låg det körsbär! Ja! Och ett litet brev. Och ett litet brev. Gillar du att vara känd?
Jag anser mig inte själv som känd, men ja. Tjänar du pengar på YouTube? Ja, det gör jag. Vem är din största förebild på YouTube? Det är nog Miss Clamoretti. Och det är från Kajsa, 11 år. Tack så jättemycket. Och sista brevet. Here we go. En great lash, lots of lashes mascara. Tack så jättemycket. Vet inte riktigt om den här är använd. För då kan jag inte använda den tyvärr. För det är farligt att komma på ögoninflammation och grejer. Och det vill jag inte ha. Men det var en gullig tanke. I love this mascara. Ett Yankee Candle i Christmas Eve. Lite fel årstid, men det gör inget. Ett... Oj! Oj! Det har jag aldrig sett. Det är ett supersmalt och jättelitet SE-nagellack. Jag har aldrig sett den här förpackningen. Coolt. Det är i alla fall i färgen Sunday Funday. Vad gulligt. En till godispåse. Det är alla mina favoritgodisar i. Och så ni är bäst. Det finns körsbär. Det finns såna här sura bananer. Och det finns såna här hallonshots. Love. Och detta var från Vivian. Tack så jättemycket. Det var alla paket jag hade att öppna för den här videon. Jag vill bara säga tack så jättemycket till alla som har skickat något. Jag blir superglad. Och det är supergulligt. Och jag har så mycket godis nu så jag kommer aldrig behöva köpa mer godis igen. Men tack så jättemycket för allt ni har skickat. Ni är så gulliga och så snälla. Och... Så ja, tack så jättemycket för allt. Så hörs vi i nästa video. Hejdå!